Hej och välkomna till denna presentation av Crunchfish bokslutskommuniké för det fjärde kvartalet och helåret 2019. Under Q4 och i början av 2020 så har vi gjort flera framsteg inom Crunchfish Proximity, där vi bland annat har möjliggjort friktionsfria betalningar offline. Vi har även haft framgångar inom vår AR och AI-verksamhet, bland annat med nya avtal med Oppo och Sears Lab. Som alltid så uppmuntrar vi våra intressenter att kontakta oss vid frågor eller funderingar. Detta kan ni göra via vår mailadress ir@crunchfish.com. Ni kan också prenumerera på vår YouTube-kanal för att ständigt hålla er uppdaterade om bolaget och när vi publicerar nya videos. Vi kommer att inleda med att prata om Crunchfish Proximity med vår styrelseordförande Joakim Samuelsson, som även är vd för Blippit. Och därför lämnar jag över ordet. Ja, Indien, fantastiskt land. Första resan för mig dit. Det var kärlek vid första ögonkastet. Liksom. Varma leenden, härliga människor. Och vår indiska representant hade satt upp möten som var absolut toppklass. Vi träffade i princip hela industrin och rätt personer också. Vi började med NPCI som är liksom de som koordinerar all digital betalning. Och fick prata med han som är ansvarig för UPI. UPI är plattformen som 120 olika Swish-appar egentligen. Det är inte bara en där, utan det är 120 stycken, för det är en öppen plattform. Och han koordinerar då 170 banker. Vi började där och hade ett fantastiskt trevligt möte med honom. Och sen upp till Delhi, träffade där svenska ambassaden. Vi träffade Google, vi träffade Pine Labs. Pine Labs är det ledande terminalbolaget. De har 400 000 terminaler ute. Och det är två gånger svenska marknaden. Så det är stora grejer. Och sen ner då till Bengaluru, som det heter idag. Det är ju engelska namnet var ju Bangalore. Men det är Indien Silicon Valley. Där har vi Amazon Pay vi träffar. Vi träffade Google Pay igen. Och riktigt, riktigt bra möten. Så att vi åkte hem lite euforiska från denna resan och var jätteglada. Utmaningar. Jag ser det som möjligheter just nu. Alltså, för att de gillade verkligen vad vi kom med. Vi kom ju med Bubble, vår nya blåtandsbrygga. Vi kommer med Blippit. Och så kom vi ju med, vi släppte ju den nyheten på natten till torsdag, precis innan vi reste, om offline-betalningar. Och alla de tre gick hem i stugorna, kan man väl säga, ute i Indien. Och nästa steg är nu att de ska tänka, för det är lite olika vad de har fokus på. Amazon Pay har mer fokus på organiserade merchants. De har ingen handlarapp till exempel, så de har lite svårare då att gå ut till vad som kallas för long tail. 50 miljoner småhandlare som inte har uppkopplade kassor, så de vill ha Blippit. Medan Google Pay och Paytm har ett jättefokus på att verkligen digitalisera hela landet. Och då är det Bubble. Och naturligtvis offline-lösningen också, eftersom speciellt på landsbygden så är det si och så då med internetuppkopplingar och mobiltäckning. Ja, vi är jättestolta. Det här är en riktig häftig innovation egentligen. Och den togs emot i Indien på ett roligt sätt, att de hade inte riktigt tänkt den här tanken att det ens var möjligt. När vi säger att vi kan göra någonting då offline, då är första tanken, ja okej, vi förstår. Den ena är då online och den andra är offline. Alltså offline är ju att du har inte kontakt med betaltjänsten uppe i nätet, liksom uppe i molnet. Då är du offline om du inte har kontakt. Nej, sa vi. Varken betalare eller mottagare har kontakt. Vi har löst det också. Och då sitter de inte på halster hela mötet och undrar hur har de löst det. Och jag säger, ja, jag kommer till det. Jag ska bara gå igenom vad Blippit och Bubble är. Och sen så berättar jag det. För att vi har hittat på en lösning liksom där vi i princip har tänkt ut någonting, att man har skapat digitala pengar, digitala kontanter som finns då representerade i din mobil. Så att istället för att du går till en bankomat och plockar ut fysiska pengar i din plånbok, så har vi motsvarigheten här. Bara det att du har din
din bankomat i din mobiltelefon och du kan alltid stoppa ner lite pengar där och sen kan du använda det för att vara ute och betala. Och det skapar ju, inte minst i en marknad som Indien, där vi har litet skakig kanske internet. Även i Delhi märkte vi av när vi var där, alltså ibland så funkar ju inte internet. Och då, det fina med vår lösning är att betalningen funkar alltid. Vi gör oss oberoende av nätet och det är rätt häftigt det vi har skapat och vi är sjukt stolta över den. Vi hade ju champagne här innan vi åkte till Indien och med rätta så tyckte vi att det här är vår största innovation någonsin. Ja, om vi börjar med en relation till Blippi, för att Blippi, då är det vi jobbar med mycket under 2019, att ta fram den här appterminalen. Och det är ju en koppling då, Blippis appterminal till fysiska kassor. Ofta är det PC-datorer. Och Blippit gör att vi får ett standardiserat gränssnitt till PC-datorn. Det är egentligen vad Blippit gör, för att PC de kan se ut på 1000 olika sätt. Men med appterminalen så standardiserar vi det. Men när vi har en lösning som går från mobil till mobil eller mobil till surfplatta, då har vi rätt bra koll på ändpunkterna. Och då behöver vi ingen appterminal, utan då kör vi liksom kommunikationen med mjukvara. Så att det är samma lösning egentligen som Blippit är, att det är en brygga då mellan mobil till kassa. Och nu blir det liksom då mellan mobil och mobil. Och där man då, det man har i Indien för the long tail som det heter, alltså de här 50 miljoner handlarna, de har ju inte uppkopplade kassor. Så att när man håller på att göra dem digitala så får man ju ut en handlarapp där de kan begära betalning i en app egentligen. Och det är ju bubblan då, eller bubbellösningen som kopplar ihop detta. Så att det var jättebra vi hade med den, för nu täcker vi egentligen hela marknaden. Även P2P, alltså person till person betalningar, kan man också då sköta med vår bubble i offline också. ...2019 har varit ett förberedande år. Vi i princip var ju hela året att ta fram hårdvaran till Blippis appterminal. Men det är check i boxen. Vi skulle göra det till Q4 och det lyckades vi med. Vi annonserade tidigt på året 2019 att vi har kopplat oss till Swish. Och det hade vi. Men sen tänkte vi om arkitekturen lite under sommaren, att vi ville inte bara vara kopplade till det som kallas då Clear Online som finns i 20 000 kassor, utan vi ville generalisera det och kunna vara kopplat till vilken kassa som helst. Och då, eftersom vi ändå visste att det skulle ta tid med den här appterminalen, så byggde vi om då kopplingen mot Swish. Men det har vi också lyckats med, så check i boxen där också. Sen har vi ju nu, precis när allting är liksom färdigt, lanserat mot några kassor. Vi fick Tixter här, jätteglada för det, första kassan. Och nu, det var ju också innan Indienresan, så släppte vi också att vi har fått egen retail. Och det är en stor inom mode. Och vi är kopplade till deras betalmotor, som också de ska använda i andra kassor. De äger ett annat kassasystem som heter Limbac. 13 000 kassor finns det där. Och där har de inte bara tryckt in den betalmodulen där än, men det kommer. Så att vi har liksom rätt så... Ja, appterminalen klar, Swish-kopplingen klar och då kassorna klara. Och sen började vi i juni och bearbeta Indien. Och det är jag, får jag inte svära, men det är jag glad för. För det är Indien som volymen finns ju. Ja, efter den här resan så kommer 2020 bli en fantastiskt rolig, man ska säga, det är nedförsbacke, men det känns verkligen att med det intresse som finns i Indien och den volymen som finns i Indien, så är det, ja, vi kan nästan inte vänta att vara i december 2020 och se hur det har gått liksom, men det känns fantastiskt spännande för Crunchfish 2020. Tack så mycket, Joakim Samuelsson. Jag vill nu lämna över ordet till Joakim Nydemark som är vd för Crunchfish och ställa ett par frågor till honom om Crunchfish utveckling under 2019 och även vad som har hänt i vårt område för AR och AI. Mm.
Jag tycker vi kan se tillbaka på ett väldigt spännande år. Vi har naturligtvis gjort framsteg och tagit position inom vår mobila handelsaffär. Och det har Joakim Samuelsson pratat ganska mycket om. Vi står inför ett genombrott där, vilket är otroligt spännande. Vi har jobbat vidare med våra partner och kundavtal på AR-sidan. Och det ser också väldigt positivt ut. Vi går från egentligen pilotinstallationer som har installerats och rullat ut här under det gångna året. Och hoppas nu på en kommersialisering av flera av de casen. Vi kan också konstatera att vi tekniskt har lyft oss. Vi har visat marknaden att vi har en lösning som faktiskt håller konkurrensen stången, minst sagt. Och kan visa att vi har en ledande produkt inom självstyrningen bland annat. Tittar man rent finansiellt så har vi gjort faktiskt vårt bästa år hittills också. Vi nettoomsättningsmässigt går från 3,5 miljoner till 14,5 miljoner. Med det sagt så ligger där en del tjänstintäkter som har gått från vårt gemensamma ägda Blippit-bolag. Men fortfarande så kan vi konstatera att det är en kurva som pekar rätt riktning, vilket känns jätteskönt. Oppo är ju en kund som jag har jobbat med under ganska många år och de gillar oss, de gillar vår produkt och visar nu genom att dels fortsätta använda vår produkt i nya telefoner men breddar även in till vissa systerbolag. Vilket naturligtvis är väldigt bra, det är ett bra avtal för oss, det är det största enskilda avtalet vi har tecknat någonsin som vi gjorde nu i december. Men också det faktum att vi på något sätt bevisar att vi har en teknologi som funkar i verkligheten och har en kund som bevisar det i tiotals miljoner terminaler. Sears Lab är en annan spännande kund som är i Korea. Jobbar med mobila applikationer, egentligen mest verktyg och komponenter för AR i applikationer. Och det som är spännande där det är ju att dels att det är en korean, så det är på koreanska marknaden, vilket är i någon mening en ny marknad för oss. De har ett erbjudande som är mitt i prick vad det gäller då AR och våra gestyrningslösningar. Så att vi hittar liksom och har ett hål som vi fyller i deras produkt. Det andra är att de inte bara har den här verktygslådan för en massa andra företag som ska bygga AR-lösningar, utan de bygger även själv AR-applikationer. Så det är liksom flera spår i den affären. Och det är en kund som licensierar och agerar återförsäljare av vår teknologi. Vi känner att vi står inför ett genombrott inom vår mobilhandelsaffär. Och det vill vi naturligtvis dra nytta av. Vi behöver ha full kraft och möjlighet att kommersialisera vårt erbjudande på den indiska marknaden. Och därför har styrelsen föreslagit en ny emission här under våren 2020. Emissionen kommer att vara garanterad av huvudägarna till 100%. Och det är, dels är det ju ett styrkebesked, men det visar också på ett stort förtroende från huvudägarna på vår affär och det vi ser. Vi har möjlighet att genomföra här framåt. Och det känns jättebra. Sådär, då har ni fått en presentation om vad som har hänt i Crunchfish under Q4 och även fått en uppdatering om generellt vad som händer på bolaget just nu. Den första delårsrapporten för 2020 kommer vi att publicera i maj 2020 och då är vi även tillbaka med nästa videopresentation. Glöm inte att ni fram tills dess kan ställa frågor till oss via vår mailadress ir@crunchfish.com. Så ses vi igen i maj. Tack så mycket och på återseende.